lite mer grinig än fan pisskart det här var. Det var inte alls vad jag hade tänkt mig. Fängelse. Va? Har du så fint fängelse? Rör på dig snälla. Hallå, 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 hallå. Kaffet är framme. Ni känner till mig. Kör en runda till då. Visby. Fan, här måste jag kunna fixa. Det kan vara så stort. Kör direkt. Kom igen, ge mig något bra nu då. Ge mig 25an. Ska börja med 5 först och främst. Okej. Okay. Fan. Jag kan inte röra på mig heller. Vadå? Jo, det kunde jag. Bra. Nu vill jag... Jag vill ha borg, va? Det är väl överallt i Visby. Är inte det? Fan, hamnar jag nu någonstans då? Hur ska ni veta vart jag är någonstans? Seriöst? Någon mur, ja. Men nära vatten också, va? Var inte det? Ja, det är ganska nära vattnet, tror jag. Det är hela Visby. Hur ska jag hitta muren på kartan då? Wow. Kartan var inte så trevlig direkt, va? Hoppar runt med en galning runt här. Snälla rara. Ursäkta mig, jag skriker. Vad fan skämtar du med mig? Är vi i en trän då? Ja, är vi, det finns ju massor med... Är det bro under där precis eller? Hur ska vi veta vart jag är någonstans? Alltså ärligt. Är jag där uppe eller? Tittar. Kanske är så då. Men vadå? Hur ser muren ut på kartan då? Jag vet när det är vatten. Shit alltså, det är skitsvårt att veta det. Fan. Seriöst. Det skiter i vattnet ju. Ja. Kan man se? Jag har sagt förr, kan man se en mur? Måste vi kunna se på kartan eller? Hade inte jag en mur här nyss? Var markerar jag någonstans? Här borta markerar jag. Det är fan inte här. Och muren är här borta. Ringmuren är här, var inte det? Här. Här är ändå som det ser ut med muren mot mig. Här kan man gå över. En stor väg utanför. Fan, det känns som en stor väg här utanför. Men inte kan jag röra på mig heller. Liksom. Liten gångväg precis bredvid. Precis bredvid vatten, gångväg. Inte här uppe. Man är då. Nej, jag körde första rundan alltså. Jag kan inte röra på mig heller. Det är irriterande som fan. Jag kommer ingen vart. Pisskartor här vart. Kan vara vid Jungfrutornet eller? Kan vara där?
kan vara på Jungfrutornet. Det är fan, jag hittar ett torn av honom. Kan det vara så jävligt att jag är vid ett torn bara? Jag vet inte fler torn. Eller något. Nej. Jag kan inte säga där då. Det är för nära muren. Jag vet inte hur lång den muren är heller. Huset nära vatten då också. Ja, vi chansar på att jag är där då. Kom åt helvete där. Har ingenting att göra åt det. Oh. Hur fan ska jag kunna lista ut att jag var just där? Seriöst. Va? Hur ska jag kunna veta det? Ah, dåligt. Jag ser inte muren ju. Någonting ser jag inte på kartan. Dålig karta. Usch. Det är inte så stort uppenbarligen det här stället. Borde kunna gå ganska fort att hitta de här grejerna. När vi har skyltar att gå efter. Ursäkta mig. Ja, Gråby finns inte med på kartan. Hon är inte utanför då förstås. Det vet man inte heller. Den här kartan är ju någon som har gjort som är inte så duktig på det här. Vidare en stund då. Får se var han hamnar nu då. Mack också. Det verkar vara en stor väg. Så. Men det finns ingen namn på den vägen. Det är grönt och fint att ha den. Stattor. Det stod inte stattor innan va? Så var den här vägen heter här. Nej, det är det inte va? Nej. Det verkar vara en huvudväg i alla fall. Stelkumla vägen heter den så. Det är en gul väg eller? Kan vara, vi kollar dem först. Öbe har jag alltså, det här blir svårt. Öbe har jag alltså där borta. Det är rodellen. Det är inte heller lätt. Fan, det är inte lätt heller. Jag failar igen. Nej, nej, nej. Södervägen. Går in där, ja, precis. Men den här stora vägen, den var jättestora vägen. Gula. Måste det vara då? Kommer jag härifrån? Nej, jag inte alls. Det är inte stället, det är inte den vägen. Kaffe kallnat igen. Men det måste ju vara där. Södra vägen där. Jag vet inte. Det är i rondellen, eller? Fan, i rondellen. Det här är fan Södervägen. Det är också Södervägen. Vad fan, seriöst. Jag är mitt i rondellen då, eller då? Ja, det här känns ju inte okej alltså. Korsningen är där. Åker jag rakt fram. Jag måste svänga runt till rondellen här bort. Vart är ÖB? Där är ÖB. Gör jag inte det då? Skitsamma. Jag behöver fan bli sämre och sämre på det här spelet nu. Så fick jag sån här pissgrej igen. Seriöst. Det här kanske är lättare om jag kan röra på mig. Nej, det här pisskartan det här var. Usch. Här känner jag bara till man bor här känner jag uppenbarligen. Här fanns kan du veta vart jag är någonstans som inte har någonting att gå efter. Ja, man går till någonting där. Men vad heter vägarna här då?
Behöver en lampa, den lampa väg till. Klintorget, östra någonting. Klin, ja, jag vet inte vad det står. Men det är nära vatten igen där, det är nära en borg igen. Men det har vi lurat oss förut, kan vi säga. Det är någonstans som heter den här, eller? Kan det vara det? Där, Klintgränd. Står det Klint, eller kanske det gör. Klintgränd och Östergränd. Östertullgarnsgränd. Klintgränd. Klinttorget. Jaha. Parkering över där. Är på den här vägen då? Finns det någon jävla... Finns det någonting här borta då? Är det Dalmansporten eller? Kan jag vara där? Kan jag vara. Uddens gren, vi går tillbaka och kollar om vi kan få någon namn på den andra vägen. Ja, det ser inte vad det står. Jag tror det står på Y. Det kanske står inte på Y, det kanske är den här Karl. Ja, känns det rätt eller? Det måste vara en port eller något sånt. Det är inte många inte. Det finns en som heter Murgränd. Det kan vara Murgränd där. Klinttorget står det bara. Så tar vägen heter. Det kan bara chansa enkelt. Fan, här står någonting. Murgatan, heter Murgatan där eller? En av norra, kan det vara norra nu? Men då är jag där borta då. Säg att jag är där borta nu. Tillbaka till start igen. Står typ precis där då. En väg in där, men det finns, är det en väg in där? Där. Där stod jag fan inte. Jag sätter mig grinig, fan pisskart det här var. Det var inte alls vad jag tänkt mig. Jättedåliga platser man får. Omöjligt att lista ut. Okej, okay, är det nu någonstans då? Wow, är det centrum eller? Det där stod väg då, hittade jag direkt. Men vet vi hur det kan funka för mig. Vi kan aldrig kunna hitta ändå bra. Atlasgatan. Eller en stor väg. Eller kan hitta den direkt hoppas vi. Ja, se att det går att leta. Jag hittade fan Atlasgatan. Wow. Det var ju lite flyt faktiskt. Det är bussens plats också. Jag har letat upp Herkulesväg, heter den här Herkulesvägen mitt emot här. Här ute eller? Ja, kom igen. Att röra på sig. Limmelund. Limmelunds, här är stor hela vägen. Ja. Det är den vägen där. Vadå? Åkte jag inte längre så här? Det måste jag ha gjort. Jag kom härifrån. Här nerifrån. Eller hur? Hur är det inte det? Vad heter den här vägen? Har jag kommit så långt redan? Det känns lite konstigt, eller?
Tillbaka till start. Vet du hur vägen går in här? Det gör det fan. Vad är det? Är det en väg som går in här? Det är det. Titta. Det skulle bli två vägar här. Stjärngatan. Stjärngatan är där. Jag är på Stjärngatan. Visst fan är på Stjärngatan? Ja, det måste jag vara. Oriongatan. Är den in här eller? Jag får inte redan någon namn för den här vägen. Ska du fejla mig igen nu eller? Den här kartan. Så bakom mig har jag alltså. Det är precis där ju. Måste ju vara här då. Och det är gatan går in där. Stjärngatan. Ja, det måste vara här då. Jag kan börja räkna hus. Ett hus på den sidan. Ett hus precis vid korsningen. Där har det huset. Och jag står här vid det här huset då. Här då. Det finns ett litet hus på sidan här. Det gör det. Titta. Det där tre huset här då. Då står jag typ här då. Mitt emot det här stora huset. Här står jag. Här. Nej, inte det gjorde jag. Jag kanske stod där, men jag fick 5000 till. Tack för det. Sista rundan. En båt här, va? Ja, en båt. Värsta, den här båten går ner rätt fort tror jag, va? Coolt. Får vi åka den här båten en gång. Vad har vi här för din då? Fenomenalen. Precis bredvid vattnet. Vart är hamnen då? Var det här inne? Vippehamn terminal. Det låter ju bra. Mittemot båten, eller hur? Se. Ja. Båten ska hamna här uppe. Det är jättelångt upp. Jag kan inte vara med här. Du kan inte vara med riktigt. Ja, vi kollar vad fan den här vägen heter. Måste ni ha något namn på den här vägen, eller? Har vi trott förut? Ja, segt det går. Gud, vad segt det är jobbigt. Går inte klicka ens. Alltså, det händer ingenting när man gör någonting. Jag vet inte om de är kartan eller om det är mycket folk som spelar den här tiden. Fängelse. Va? Har något så fint fängelse? Det finns ingenting som jag letar efter. Det känns inte okej alltså. Okej, jag åkte en bra bit nu och klickat på den här jävla knappen alltså, som inte går framåt. Whatsoever. Här är mer båtar ser jag nu. Kommer till rondell till här. Är det mer borta? Är det mer borta? Bro. Som jag tror att jag är där jag tror att jag var. Vart är det något nu då? Här. Finns det rondell till här framme?
Rör på dig snälla. Det går inte att röra sig. Tack. En stor fet rondell här. Kan det stämma där verkligen? Nynäshamn, det är det som står på allihopa, eller hur? Det är samma, Nynäshamn, Oskarshamn. Alltså det går inte att röra kartan ens. Kanske det här ändå då? Fan, finns det båtplats på fler ställen? Ja, jag är på den vägen uppenbarligen då. Men jag är efter rondell, jag är innan rondellen ju. Det här är hela vägen den här heter så, eller hur det gör den? Då måste se att jag är i den här fucking rondellen här då. Till båten som är där, ja. Tillbaka till start igen. Då står jag precis vid rondellen typ då. Men det finns något hus här också då. Här är ett hus. På den här sidan. Vandrarhem, så det står inte fängelse på andra sidan. Eller längre bort kanske. Inte på kartan den jäveln, kan jag tala om för dig. Det är säkert fel ändå då. Jag måste utgå från rondeller, det finns ingen mer rondeller uppe. Jag kan inte klicka längre, det går inte att röra sig. Fuck it, vi kör den nu. Det blir fel igen och det skiter jag i. Okej. Okay. Det där fängelse också, allting. Men fan är rondellen då? Jag har förklarat mig vad fan rondellen är någonstans här. Snälla, gör det. Ja, kan du göra det? Är inte det här rondell, eller? Den här kartan har varit helt värdelös, tycker jag. Fruktansvärt värdelös. Det är inte de sämsta runderna tror jag spelar på länge. Den här kartan är fan, usch, vilken dålig karta. Ursäkta om jag varit jävligt otrevlig här, kan den här resan, men vad ska man göra när man inte är nöjd med det man spelar på? Det blir roligare nästa gång. Vilket blir sämre.